Här har vi en som har järnspöken. Kom. Kom. Finns det någon där uppe? Är det någon busse där? Kan vi kolla här då? Här. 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 Oj, oj. Vad kan det vara? Går vi framåt? Oj, oj, oj. Här är det mycket nu, ser du. Åh, där var det. Vad är det där? En elefant, kanske? Giraff? Oj, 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 oj. Vad kan det vara här då? Ekorre? Blåmes? Du, nu får du backa här lite grann. Backa? Nähä! Du, du, du. Nu har du verkligen snurrat in det här. Så, gå framåt igen. Nu går vi åt fel håll. Så. Nu släcker vi ner det här.